Idag ska vi överleva naturen. Steg ett när man ska överleva i naturen är att hitta ett läger. Så det ska vi göra nu. Ja, alltså jag är emot det här stället för det är brandfara. Vart vi än är i skogen kommer vara brandfara. Nej, inte om vi är på en klipphäll. Viktor, tycker du att det här är bra? Fördelar med det här stället. Ett, öppen yta. Två, svamp. Vi har svamp här. Ja. Som vi den där dör du om du äter. Vi har hittat det. Här. Det är klart. Fusk. Det är ett naturligt hem. Nej, vadå fusk? Det här är ju, trädet har ju växt så här. Det här är ju suger ju. Det här är ju redan fixat. Vi måste ju bygga det själva. Vi har för alla tre plats där. Vi kommer upp från marken. Lite hål mellan plankorna. Så ifall man blir kissnödig. Ja. Eller det andra. Kan vi göra det där emellan. Alltså, jag... Och det finns en plats på så här på marken. Som ni kan samlas upp i. Vi måste ju bygga någonting själva, förstår ni väl. Här då. Här är min drömplats. Va? En stabil klipphäll. Ja, det är ju bara... Hur har du tänkt på toaletten? Men, Victor... Min toalett hade dropphål. Joel, du vill det här. Vad gör det, Joel? En hand. Joel. Ja, här då. Här bestämmer jag att vi kör. Nu har vi alltså hittat platsen vi ska överleva på i skogen. Men för att det officiellt ska räknas som en hem så behöver vi en matplats, en sovplats och en bajsplats. Min idé på huset. Vi sätter en pinne här emellan med hjälp av vårt rep som är med oss. Vi måste ha en baspinne. Ett hugg! Ett hugg! Ett hugg! Victor. Så. Ett hugg. Sätt den där mellan. Passar fucking perfekt. Nej, jag tror perfekt om man ska sitta här och bajsa. Joel. Men jag har inte gjort något. Bam. Bam. Det vi ska göra nu är bara att fixa lite mer pinnar. Men vad fan gör du? Jag ska hjälpa till. Ja, naturen har ju verkligen mycket att erbjuda. Och vad har vi här? En svamp. Den här svampen, det är en riktigt, riktigt god svamp. Så om ni hittar den här, ja, då har ni riktigt tur. Ser riktigt smaskens ut. Joel är borta och ska hämta trä till huset nu. Och jag och Victor tänkte prank honom. Vi kommer ställa upp GoPro och så får vi se när han reagerar. Det här är Lundell Pranks 2. Nu vill vi vänta tills han kommer tillbaka. Det är så dåligt, det är så dåligt. Han kommer nu. Hallå! Vart tog ni vägen? Hallå! Men hallå! Det är ni! Men det är ni! Jalla! Det är ni! Joel! Joel, Joel! Vi är här nu! Det var bara ett prank! Det är klart! Oh, hi guys! Didn't see you there! Välkommen till min cribs! Häng ni in! Jag gillar att verkligen ha en sån närhet till naturen. Alltså bara... Viktor, hör du? Jag har lite så här in och out liksom approach till det här hemmet. Alltså man kan komma och gå som man vill. Jag kommer inte ut, jag får panik! För att den här videon ska bli någorlunda rolig att se på så har vi ett koncept som heter mystiska lådan. I den här lådan så kan det finnas en vinst, men det kan också finnas ett straff. Jag måste ta med jackan, det blir för jag kan inte ha det. Men ska jag ta den eller? Nej, ja. Nej! Om det är någonting bra i den, då kommer jag ju vilja ha den. Ja, det men nej! Då öppna den då! Där ja! Häd en timme. Nu har vi hittat platsen vi ska bygga vår kök på. Och för att göra det så behöver vi stenar. Vad gör jag här? Hur många till stenar behöver vi? En eller två. Vad bra, tack Jennifer. Jo, vi ska ta en där. Jag har hittat en sten. Det här är en träbit. Nej, men vi... Nej, men du stannar här. Du stannar här! Viktor och Emil. Ja. Här. Åh, jävlar. Är det en systemet på så här? Det är inte som att någon har gömt den. De har ju gömt den fett sämst. Liksom. Det är fan öre i den. Oh my god! Vi måste ha ved till brasan. Se om vi kan få putt på den här kotten. Det kommer inte vara svårt att tända på saker. Inga problem. Vet du vad? Jag bestiger Kebnekaise. Det är det största vedet. Men Victor... Victor, stopp! Nej. Den är möglig! Victor! Alltså Victor, ta bort den. Nej, men Victor! Alltså, vad fan! Ja,
Alla går vi ju vilse i skogen. Då är det bra att veta vad som är norr, vad som är söder, väst, öst. Och det finns ett väldigt enkelt sätt att ta reda på det. Man tar bara en pinne och så balanserar den på fingret. Den föll åt det hållet. Då betyder det att det är norr. Inte så många som vet, men nu vet ni. Av friktion så kan man skapa värme. Vad gör du, Viktor? Ge mig 3-5-6 dagar till. Nej, det var effekt. Fan, jag hade haft min gran nu. Nej, Viktor! Viktor är uppenbarligen en idiot. Jag däremot har en idiotsäker plan för förstoringsglaset. Man kanske behöver ha att solen går igenom glaset. Du är i vägen. Det där kommer inte gå! Joel. Jag måste bara... Nej. Stopp! Kolla vad jag har. Ett tänd stål. Backa! En. De är ju ändå typ godare råa. Vet du vad? Jag bestiger Kebnekaise. Det gick inte, eller? Vänta, Jennifer, akta på det. Så, kolla, vi klipper där. Vi klipper där. Ska vi grilla korv nu, eller? Jag tänkte att vi hämtar kvistar. Vad? Grabbar, ni håller på att bli anfallna. Va? Ta det lugnt. Jag skadar dem inte än. Ni håller på... Sluta! Ni håller på att bli anfallna av Jörgen. Okej, okay. Då var vi klara med det här. Ja, men sluta! Om 5 minuter så kommer jag vakna upp igen. Vi måste alltså fixa varsitt vapen, vi har 5 minuter var. Vi kör! Jag tänkte att om jag kan fästa min sko här. Så, de som bodde i naturen för uråldriga tider sedan, vad använde de för tillhygge? Spjut. Så det kommer jag att göra, och där kan man sticka. Oh, det här känns mycket mörkare än vad jag tänkte med. Jag tänkte inte det skulle bli så mörkt. Vänta, tyst. Okej, det kommer någon. Det kommer någon. Vi måste ta dem. Men vi har ju inte gjort något olagligt. Ligger de i hyddan? Toalett, Joel! Ja, här har vi ju mat. Här, okej. Nej! Toalett, Joel! Vi har matstället här, Emil. Här sover vi. Ja. Vi kanske inte ska ha den på gården. Vi kanske borde ha den typ ute i skogen eller någonting. Ja. Det är för public! Jag har låst toaletten nu. Ja! Det har redan börjat. Så, kanske. Vi hittar den där. Joel, skynda. Nu använder du det där. Så, kör! Kör vi igång. Kör vi på här. Det är bara att köra på, Emil. Hur hamnade jag här? Yxa, dött träd. Nu händer det. Kör. Mot er! Nej! Joel! Joel, ta ut den! You should have gone for the head! Dö, ja, någon kommer dö. Får man kasta så här? Nej! Så här. Nej! Joel! Då är det dags igen för segment ni alla älskar och är lite kär i. Mysterielådan 2! Nej, Jennifer! Stopp, Jennifer! Du behöver kasta på oss! Nej! Vad är oddsen att du ska få 2 dollar i rad? Det är jättestor. Vad är oddsen att Jennifer har lagt straff 2 gånger? Yes! Oh my... Det var en delokatorboll. Ja. Det var Mysterielådan 2. Glöm inte att klicka på prenumerera ifall ni också är kär i Mysterielådan. Och kanske vill ha sex i den. Nej, det var mina tips. Du sa också. Ifall ni kanske vill ha sex i den. Nej, du sa också. Nej, nej. Spåra tillbaka, jag sa aldrig också. Här i skogen har allting sin korrekta plats. Från trädet till stenen till, ja... Den här systembolagspåsen som jag nu har hittat här. Det här är en lika stor del av naturen som det här trädet. Ja. Du tar så ölen som hittade. Vad gör du för någonting? Vadå? Jag hittade lite öl. Jag antog att ni hade placerat den där, eller vadå? Hur mycket har du druckit egentligen? Några stycken. Det är bäst om vi tar om du... Drick väl när jag vill. Nej, alltså, men jo, vi arbetar ju. Ge mig i min öl!
Vi ska nu se hur lång tid det tar för mig att ta mig loss från ett träd. Okej, Viktor, ställ dig vid trädet. Vi är de goda som har lyckats ta fast det ondaste. Alltså det här, det är trasslat. Bind fast. Ja, men jag försöker. Då ska vi se hur lång tid det tar för Viktor att ta sig loss. Hur lång tid tror ni det tar? 10 sekunder tror jag. Under 10. Under 10! Du är det nästa som blir fastbunden här. 2 minuter! 40 sekunder. Nästa fel blir fastbunden. Okej. Färdiga. Gå! Jag var på panik! Händer. Igen, Viktor. Kom igen, Viktor! Kom igen! Höften sitter för hårt! Bra! Och han är 3! Hanna! 2 och 20! Jävlar! Vilket betyder att jag är vinnaren i det här. Och Ara tror 10 sekunder så han förlorar. Kom hit, Ara. Jörgenstein. Kom hit, kom hit, kom hit! Mysterielådan. Någon har haft sex med mysterielådan. Den har fått massa barn. Jennifer, vad innebär det här? Ni ska välja varsin av lådorna. Och en av lådorna så är det ett stort straff. Du tar den. Jag fastnade! Joel, jag önskar att det här var du. Det är 1, 2, 3. Vänta! Stopp! Ställ dig tillbaka. Såg du vad det var? Nej, inte heller. Jag kanske vill byta. Jag önskar det här var du. 1, 2, 3. Tom! Jag fick tom! Fick du tom? Sov i skogen! Vadå sov i skogen? Men vadå? Ska Victor sova här? Jag kan ju inte på riktigt sova här. Kör då, grabbar. Men det kommer gå bra, eller? Det är bara en natt, liksom. Ja, precis. Det är bara en natt. Och sen kommer ni och hälsa på er. Ja, det är klart vi gör. Du fixar det här. Det är inga problem för dig. Hej då, Victor. Ja, hej då! Han kommer. Vad sa ni? Han kommer inte klara det. Va? Nej, det var... Det kommer gå jättebra, sa vi. Ja. Okej, för det lät som ni viskar någonting. Ja, nej, vi viskar bara... Vi viskar att det kommer gå jättebra för dig och att du är en väldigt bra person och sådär. Ja, precis. För det känns inte som det. Det känns som ni säger typ motsatsen. Tillbaka till, hur mycket vill du satsa pengar på? Jag satsar allt jag äger. Allt. Han kommer till. Allt du äger, okej. Okay. Och jag har 100 kronor. Ja, men det här kommer gå bra. Det här kommer gå jättebra.